Ja, grabbar. En härlig seger då. 9-1 mot Emmaljunga och Cavani, han gör hattrick. Hur känns det? Det var inte igår kan jag säga, men nej, men det är otroligt kul. Det flyter på bra idag, även om vi har det lite småtufft i början då. Vi får inte riktigt igång effektiviteten, men den kommer med tiden och vi bara maler ner dem till slut, så det är inga konstigheter. Det känns som att det är kul att göra en line idag. Ni producerade bra. Ja, men det var på bra. Vi har inte spelat så mycket ihop tidigare, men vi fick till en bra kemi, så det rullar på fint idag. Ja, härligt. Ja, det är bra jobbat. Och Danne Hallberg, han gör comeback idag. Har du med två byten absolut? Ett ganska kort och ett långt fick jag. Ja. Jag ville tillät mig att spela. Så. Ja, det var skönt. Skönt att vara tillbaka. Ja, hur känns det? Hur bra som helst. Ja. Speciellt när man har sånt gott gäng runt om sig som verkligen tar hand om en. Ja, jag såg de var lite sugna på spelarna där och du la en riktig macka in där. Ja, jag fick slå lite hårt i Sebbe. Ja. Öppet mål så missade han. Det var fan. Ja, det är sånt som händer. Ja, det är sånt som händer. Han var så fri som han skulle göra. Gött grabbar, jag får gratulera till segern. Tack så mycket. Ja, det är stabil serieledning. Ja. Ja, det rullar på. Segertåget rullar vidare som det ska. Så klart. Härligt. Bra jobbat killar. Tack. Lycka till framme. Tack.